Idag är den 9 november, fredag. Igår gjorde de sista dagen här på sorteringen. Man är van att se bilar här och ryka från korsstenen här uppe. Men nu är ödelagt. Hällens såg är nedlagt. Det är fruktansvärt tragiskt. Tycker jag i alla fall. Man har alltid varit, som jag har åkt förbi här, från tidigt 80-tal, 70-tal har varit folk här. Som jag bara minns. Eller såg. Som vi får fram. Och nu är det mörkt. Och nedlagt här. Torkarna står tomma där. Vad ska jag hända här för någonting? Kommer jag bli som uppe i Kalix? Rolfs såg ska läggas ner. Seskarö såg skulle börja såga igen, men den har varit nedlagd många år också. Det är tråkigt. Många arbeten som fått lämna sidan här och arbetskompisar och som har jobbat här i 30, 40 eller 50 år. Eller, ja, sånt där. Jag tycker det är tragiskt. Man mår faktiskt dåligt över att sågen ska nedläggas. Ja, nedlagd. Så att får man åka förbi här då. Det är en tom såg. Tom arbetsplats. En helt full bordad såg. Och nedlagt. Jag tycker det är tråkigt att cheferna kan göra så. Jag fattar bara inte än. En svårbegriplig gåta som jag inte kan lösa. Jag tror inte många fler som kan göra det. Att Hellens såg, eller Martinsson såg, har lagt ner sin verksamhet här. Jag passerar den här vägen ofta. Upp till Åmsele och ner till Vindeln. Och man vet ju att min bror jobbar här, Mats. Han slutar här i efter före semestern här. Han har fått annat jobb. Men inte roligt att lämna sina arbetskamrater. Bara så här, plötsligt. Ja, men jag får hoppas det blir någonting här. Jag tackar för mig och önskar alla arbetare här och god lycka till med nya arbeten. Jag tycker synd om er alla. Verkligen tragiskt. Hej för mig.